Detta är berättelsen om ett hus, en framtidsvision, en eldsjäl vars kombination gjorde det möjligt att bygga upp en mötesplats för människor med dess olika bakgrunder och karaktärer att förverkliga sina drömmar. På en plats som emellanåt kunde upplevas som världens centrum för inspiration och utveckling. Mitt under en viktig kardinalpunkt för Malmö ligger Sofielunds Folkets hus och dess stora hjärta heter Carlos Cortés. Det där historien om hans avtryck och hans betydelse för utvecklingen av huset. När jag blev pensionerad redan 1990 så kom jag att leda en forskningscirkel i Sofielund där man skulle se hur barn och ungdomar hade det. Jag kom i kontakt med Sofielunds Folkets hus genom att jag var med i en föräldraförening som ville ordna fritidsaktiviteter för barn. Slutet på 80-talet, och det ledde fram till att vi bildade en Folkets husförening. Folkets husföreningen bildades ju 1990, och 1995 så hade vi fått huset. 1989 fick jag ett uppdrag att börja jobba på Sofielundsområdet. Och uppdraget var egentligen att jobba med ungdomar tillsammans med en föräldraförening som redan hade startat sitt arbete där. Och den föräldraföreningen, den utvecklades ganska snabbt, och man kände att man ville bilda en folkshusförening. Det var i de sammanhangen som vi fann att den gamla nedlagda folkskolan från 1902 som då var väldigt nedgången. Det var egentligen ett rivningsprojekt, ja. Men eftersom man inte hade andra planer för det så fick man, ja men fortsätt. Ett gammalt hus som egentligen skulle rivas ner, men skulle under en viss tid skulle Folkehusföreningen låna av Malmö stad för att driva aktiviteter, ha aktiviteter, engagera människor och sysselsätta arbetslösa människor. I Folkets hus. Så var det i den perioden som Carlos blev anställd i föreningen. En av de andra föräldrarna i den här lilla föreningen som var väldigt liten då. Hon hittade Carlos för att han praktiserade på hennes förskola. Så Göte och jag träffade Carlos ihop med två andra och pratade om vilka möjligheter det skulle vara för dem att börja renovera det. Och då var det kanske var en torsdag eller fredag. Och då de kontaktade mig, och då tyckte jag att det passade perfekt för mina visioner också. Så jag tackade ja med detsamma och började en vecka efter fick nyckel och komma in i huset och började. Skulle först börja med tre personer till, men de blev skrämda på något sätt så de kom aldrig. Och på måndag skulle de börja, och den enda av de här tre som kom var Carlos. De andra tyckte nog det verkade hopplöst, men Carlos såg möjligheter redan då. Så jag kom själv och var i huset i under två månader. Jag var själv och jobbade i gjorde ordning i huset och började förbereda för att ta emot praktikanter. Så det Carlos gjorde när han kom in där, det var att börja och sopa, och han målade väggarna. Så han fick ju börja med att måla och förbättra och låsa efter sig överallt med alla dessa nycklar. Alla sina nycklar, det är ju någonting som han själv brukar berätta om, hur han gick omkring där med nycklar. Generöst så delade han ut nycklar till en del och fann att han kunde möta ungdomar som hade ville förstöra, så att de kände att det vill vi inte. Och, ja, men det var lite Carlos sätt, tänker jag, och han hade den här stora famnen
och inte säga nej till någon, utan ja, men kom in, vad vill ni göra? Vi har jobbat mycket med inriktat för människor, deras behov och deras kapacitet. Vi lyfter varenda människas, deras kunnighet, det som de kan bidra. Och det är, vi har den tanken bakom det här att alla kan bidra med någonting. Alla har en plats i det här huset. Ibland det tar kanske några månader att hitta rätt plats, men det går, vad man har tålamod. Och vi jobbar med det här miljön också, att folk ska trivas här. Med tålamod, med mycket samtal och hittar vägar för att folk kan utvecklas också. Det är inte bara att stå här, utan det är att känna sig, genom att man trivs på platsen, på sin arbetsplats, då man också borde skapa här i huset. Era el año 98, me parece, ¿sí? Es ahí donde me encuentro con Marilú. Carlos Cortés me presenta a Marilú y Marilú me dice, ¿qué es lo que sabes hacer? Y yo le digo, bueno, pintar. ¿Así? ¿Pintas? Pues entonces demuéstralo. Y para mí fue un regalo de vida realmente. Y agradezco tener este espacio mucho, mucho, porque da posibilidades a seguir con lo que uno hace hasta que a uno le llega sus últimos días, ¿no? Sofielund är en stadsdel i centrala Malmö där det bor cirka 5000 människor. Det är uppdelat i två sektioner, södra och norra Sofielund. Det mycket uppmärksammade området Sävets ligger i norra delen och i gränsen mellan de båda finns ett Folkets hus som under årtionden haft en viktig roll för stadsdelen. Ett Folkets hus som varit berikad med aktiviteter och föreningsliv med upp till mer än 50 föreningar och haft under något år upp till 246 000 människor som deltagit på något sätt. Och där var ju Carlos med sina annorlunda sätt att tänka. Vi andra var, som jag nu kan prata om vi, men ju mycket mer traditionellt svenska i vårt tänk. Men han hade en förmåga som vi saknade egentligen, att han löste saker på sitt sätt, och jag tror inte alltid eller långt ifrån alltid förstod vi hur han gjorde och fick till det. Men de flesta gånger blev det väldigt, väldigt bra. Sofielunds Folkets hus speciellt för Sverige. För Carlos åkte ju runt och de hade möten på olika Folkets hus. Och han fick ju alltid väldigt mycket uppmärksamhet. Vi fick ju ofta höra att Sofielunds Folkets hus är det bästa Folkets huset i Sverige. De hade inte hört talas om att det fanns sådana möjligheter som Carlos skapade. Och Rinkeby var väldigt intresserade av att lära sig av det här. För de såg väldigt mycket sådär, det fanns inga möjligheter, det fanns ingen ekonomi och så vidare. Och där har ju Carlos varit modig och vågat göra saker som han kanske inte har haft riktigt belägg för. Men han har gjort det liksom så. Och det har varit framgångsrikt, tycker jag. Hej allihopa. Mitt namn är Carlos Cortés. Jag är Sofielunds Folkets hus-chef. Peter ville att jag skulle berätta lite kort om renoveringsplaner här på Sofielunds Folkets hus. Som ni kan se här bakom mig, det stora huset. Då kommer vi att göra, jag vet inte om du kan se Peter, vi kommer att stänga. Inglasa hela här innergården, hela här biten. Kommer vi att inglasa och flytta ut kaféversamhet. Och bygga upp en ny restaurang. Som kommer vi ha här i Sofielunds Folkets hus.
En annan utmaning som vi nog inte såg tillräckligt tidigt var att Carlos jobbade för mycket. Och blev utmattad till slut. Han tog på sig för mycket och jobbade för mycket. Och försökte liksom ändå fixa sitt jobb. Och det gjorde han absolut, han fixade sitt jobb, så det är inte det. Men att han ändå hade kunnat spara sig själv lite grann. Det är inte konstigt egentligen att Carlos fick lite sömnsvårigheter och emellanåt var lite trött och inte helt frisk. Och sen så kom det då också, jag ska inte önska uttrycka det, men folk som var lite illvilliga mot honom och som då stängde av honom med konstiga beskyllningar som grund. Men det visade sig ju att de beskyllningarna saknade ju grund och de fick backa. Men jag tror att det där hade tagit Carlos väldigt hårt. Då han fick lite emot, alltså motvind. Men det var inte så lätt att göra sig av med Carlos. För att han hade 200 människor som sa, vad ska ni med honom? Han ska vara kvar. Det blev tufft. Det var precis under tiden som var mycket strid på mitt jobb. Fick jag den tragiska besked om min hälsa. Jag hade prostatacancer med metastaser. Och jag hade inte så mycket tid för att kunna leva, om man kan säga så. Och idag är det, man ser att tiden börjar bli begränsad, kortare och kortare. Och det är första gången som jag gör min offentligt framträdande för att prata med er, med dig, angående min situation. Och jag hade försökt undvika den, för det är ett hårt beslut för alla människor om det här situationen och hälsan. Så att kunde man hjälpa till för att rädda huset, för att kunna komma upp eller hjälpa till huset. Och det blev det, att det blev motsatsen, att jag kunde inte göra det mer än att bara sätta mig på sidan och titta på händelserna. Det var det. Och det är det som gjorde att jag kunde sluta jobba på mitt jobb som var mitt livs engagemang, mitt älskade jobb som jag har varit engagerad så mycket med, mycket kärlek, för det som driver mig är det kärlek för alla som var och jobbade runt omkring mig på Sofielunds folkhus. Jag vill bara tacka er för alla den här tid som ni har stött mig. Jag är glad. Jag är glad. Mitt hjärta är full med glädje. Jag tror att jag har gjort det jag skulle göra här på jorden. Och det bästa för mig är att ni ska vara lyckliga. Att ni ska gå framåt och att ni fortsätter stödja Sofielunds folkhus som den mötesplats som alltid varit. Det är det enda jag vill bara säga, tack till alla er för all stöd. Bara det. Visionen är, som jag nämnde innan, det är att fortsätta med Carlos anda. Fortsätta göra det här grundliga arbetet med medlemmar och med föreningar. Fortsätta bygga
en stark bas. Inför framtiden nu så har vi lite krisartat med mindre möjligheter att ha praktikanter och en ekonomi som är väldigt svår. Huset betyder så mycket för området, betyder så mycket för Malmö som helhet. Så att jag utgår ifrån att alla gör sitt yttersta för att huset ska kunna vara kvar och ha liksom samma karaktär som man hade under Carlos tid. Det här är ett icke-vinstdrivande förening, en verksamhet, och de ideella krafterna är oerhört viktiga. Annars klarar vi inte det. Alltså, tack Carlos för alla år vi har haft tillsammans, alla samarbete, alla möten, alla stunder, alltså för att träffa dig, vilken inspiration det har varit för mig. Och jag har svårt att finna hopp för liksom, vad jag ska säga riktigt, men alltså, jag älskar dig av hela mitt hjärta och stor plats i mitt hjärta. Alltså. Så, te amo, te amo. Te amo. Carlos är en väldigt varm och trevlig man. Och man kunde ju aldrig komma dit utan att få ett smile. Det var liksom, det är så jag alltid tänker på honom. Sufilon betyder Carlos, Carlos. Verkligen, Sufilon betyder Carlos. För mig är ju Carlos en människa som dyker upp i mina tankar nästan dagligen. I mitt arbete, i mitt sätt att ta val. Carlos, i min värld, har alltid kunnat förstå och läsa människor. Och det var något att jag hade med mig som ungdom. Och kanske lite svårt för vuxen ålder. Men han har gett mig det.